Hej och välkomna igen. Idag ska vi fortsätta att bygga på min Start Collecting-låda, Flash Eater Quartz. Jag har ju redan byggt lite grann modeller från den lådan, men det är ett helt del jobb framöver. Så, idag ska vi bygga en horror som jag saknar. Och innan jag börjar så tänkte jag bara lite grann förklara på vad är det för någonting jag menar. Men det är ju så här att i en Start Collecting-låda så ingår det tre modeller av Crypt Horrors eller Crypt Flayers eller som jag sa, vad fan man vill. Det är ju upp till er fantasi som bestämmer och era behov som man behöver. Så det är ju egentligen man kan bygga de tre och det är ju en enhet. En enhet av Crypt Horrors består av tre modeller. Antingen så kan man bygga en Crypt Hunter Courtier eller Crypt Infernal Courtier. Det som jag gjorde när jag fick min alldeles första låda, det är att jag byggde en sån där. Jag byggde en Hunter. Och jag byggde, av tur de står en två stycken som vart över, då byggde jag två vanliga Horrors. Det innebär att den här modellen försvinner från den enheten. Och då har jag två stackars lilla Horrors kvar utan sin tredje kompis. Det har jag löst på något annat som jag tog från andra lådorna och bytte ihop och skapade. Så det vart ju fixat. Men däremot så nu den här lådan som jag fått hem. Utav den lådan så har vi fått också. Vi har fått tre miniatyrer. Samma så här som på bilden. Inte exakt inte samma men. Men det vi gjorde som jag visade, som jag kollade på förra videon, så vi byggde en Crypt Infernal Courtier. Crypt Hunter Courtier har vi byggt. Min karaktär, allt snurrar runt honom nu. För att han var ju så sjukt jobbig att bygga. Och så har vi en Horror kvar. Och då tänkte jag att han ska få delta i min annan enhet som jag håller på att bygga om på sidan av. Som kommer ingå i min, ska man säga, enhet av Ghouls som är ju lite separata. För att jag har ju som två olika färg på mina modeller. Och det är för att jag ska kunna liksom gå in lite djupare i background. Men jag kan prata om det den en annan gång sen. Men jag har ju de här gubbarna här framme. Som är ju utan sin kompis. Och den här har jag redan börjat måla. Det är ju bara basen kvar. Hoppas som det syns väldigt bra. Men han är ju lite blåaktig jämfört med en sån där. Så att jag använder lite mörkare färg, jag använder blått, jag använder lite så här, inte så mycket flashy, men det är ju tanken för att han ska ingå en annan typ av enhet, eller annan typ av sort, horrors. Och den andra kompisen, den har inte ens börjat måla än, jag har bara primat den. Och han säger ju, ja, den är ju också faktiskt conversed, för den som är ute på den är byggt horna som kom ut ur skallen på honom. Jag har gjort om så att han springer runt med en lik. Så var det något mer? Nej, det var inget mer. Ah, ja. Men sak samma. Men jag tänkte att de här två ska äntligen få sin tredje kompis idag. Så de kommer bli en full, ska man säga, full enhet för att kunna springa runt och skada de andra. Och det är väl så eftersom jag har freestylat lite grann med sprucen som jag fått hem, med bitsarna som jag klippt hej vilt och gjort massa taskiga saker med dem. Så jag tänkte att jag börjar med den där ryggen igen. Jag ger den ett nytt försök för att jag vill jättegärna ha den i ryggen. Och vi kommer starta bygga genom att det enda vi behöver nu, det är sanningens ögonblick. Vi behöver en framdel på den här kroppen. Men det är så här att den tredje gubben är ju lite lurig för att hans framdel består av två stycken olika bits. Så att jag kommer nog förmodligen börja klippa lös de två. Och så kommer jag börja
slipa och limma och ta bort mold lines. Så att jag är klar. Och förhoppningsvis så har jag ingenting planerat än, men jag vet, jag ska, eller vänta lite. Jag ska kolla så om den passar nu på en gång, för skulle den inte passa då lär vi märka det nu. Men det... Ska se, sanningens ögonblick, kom igen, passa. Och den passar icke. Så det som händer nu är att den här ryggen är för sin tredje gång, håller jag på att säga. För tredje gången håller den här ryggen på att ryka bort. Och det är ju för att samma anledning som förut, att den bara passar inte till den här bakdelen. Så tråkigt nog, men så får vi söka ett annat alternativ på rygg. Och då tänkte jag att man kanske kan kika på vad man har att erbjuda. Det är ju så här att det finns ju lite... Jag vill jättegärna ha päls. Eller vad 17 det här heter. Pälshår, whatever. Men det är ju så här att det här pälset, den har den här snubben. Oops. Så att jag vet inte riktigt om jag är sugen att ändra samma grej igen. Höga pälsen, jag tycker inte om den. Alternativt att man kan köra någonting sånt. Sånt här rygg där det sticker ut massa ben ifrån. Men då är också frågan om vi kan köra någonting flashigt. Det kan vi tyvärr nog inte göra. Så tråkigt nog, men det blir en... Det blir en sån här rygg. Det blir en sån här klassisk rygg utan någon slags hår på den. Jag är lite besviken just nu för att jag känner att jag vill ha det här, men... Man kan inte få allt i livet. Ibland måste man liksom... Så... Jag hoppades inte på att jag kommer behöva hitta på några grejer utöver att jag liksom kommer bara bygga ihop det här, limma och få det på video. Men nu känner jag som att det kanske blir så att jag hittar på något åt det. Men jag gör så här, jag börjar bygga ihop det där, jag börjar limma ihop det där och så återkommer jag när jag är klar. Så där, då var jag klar med de här två delar. Jag låter dem bara ligga och torka lite grann nu medans. Och så kan vi börja kolla på vad är det för typ av huvud vi ska använda. Men jag tänkte liksom, nu har vi ganska många huvud över, så jag tar den där väl. Den såg ganska häftig ut. Så jag klipper ut den. Då har vi ett huvud redo. Sedan vill jag kolla på lite armar. Och det är ju som jag sa förut, högerarmar är ju väldigt tråkiga. Jag vill inte ha den här. Den är ju... Nej, jag vill inte ha den. Bara, den irriterar mig. Så vi kommer nog att ta... Vet du, jag ska se. Vänsterarmen i alla fall, och jag ser en högerarm här också nu som jag tycker är ganska fränt. Nej, jo. Vi kommer köra det här. Det här kommer han få i sin vänsterarm om den kommer passa. Och det här förmodligen är hans högerarm. Så han kommer få de här två armarna. Och förmodligen så tänkte jag kanske om jag kan lyckas fixa den där på hans rygg. Lite lik som man får springa runt med, alternativt lite sån här taggar med dödskallar på, kanske lite taggar på ryggen, jag vet inte än så länge. Så att jag kommer börja och klippa ut lite delar, för att jag kommer måste lägga in den där armen och kolla så att den passar
till våran modell. För att om den inte passar, då måste jag hitta en annan alternativ. Vill jag helst inte göra. Jag vill att han får den här armen åtminstone, om man kan få ryggen. Just det, det, också, det ska sitta en del här också. Blundar bort, undrar om det är den där lilla rackaren. Så. Och så. Så medan de här håller på att torka, då tar jag och gör i ordning lite, eller jag gör i ordning hans vänstra arm och så gör jag i ordning huvudet. Och så kan vi börja sätta ihop och montera och limma allting och kolla så att allting passar. Så, nu har jag gjort i ordning den här armen. Det är bara en liten bit som håller på att limmas. Limmas färdigt, men hur som helst. Hur jag vet att framdel passar till bakdel. Det är egentligen att man bara bygger ihop dem så. Och då behöver jag inte ens kolla i manualen hur man bygger. Så ser man liksom att den landar ju precis. Men innan vi då nästa steg i våran bygge, så tänkte jag bara kolla så att jag lägger ihop framdel, bakdel än så länge. Och så testar jag lägga in vänster armen för att få se om den passar eller inte. Och nu hoppas jag på lite mer tur än vad jag brukar ha. För att jag vill jättegärna ha den här. Jag vill ha den här armen. Och det ser ut som att den passar icke. Eller så är det jag som bara sned på något sätt. Typ så. Nej. Så, nej. Testa lite sånt. Det vill inte heller. Och det är frågan, vad är det som tar i? Så i värsta fall då kan jag bara skära bort någon bit och så får jag kanske lägga in med green stuff resten. Ja, det verkar som att här ska det vara någon muskel. Här ska det vara någon muskelbit som saknas egentligen. Men den kan man ju bara bygga till. Fan, jag har inga andra ord. Jag är besviken. Jag gör så här, jag limmar ihop de här två och låter de här torka så jag kan leka fritt med dem senare. Jag kollar på den här armen och kollar vad jag kan göra åt det här problemet. Om jag kommer ta en nytt arm eller så kommer jag välja att fortsätta att leka med den armen. Vet man ju aldrig. Men jag gör så att jag fortsätter bara att bygga lite grann kring de här delarna. Och så återkommer jag när jag hittar lösningen. Så där ja. Jag försökte kolla och se hur jag kunde lösa det här. Kroppen har redan limmat ihop sig. Den har tagit sig ganska bra. Men jag ser ju här redan att det är mycket. Det har varit mycket skavanker här också. Och lite runt om modellen. Så att jag kommer förmodligen sitta och greenstuffa den lite mer här. För att nacken får kanske en spricka där. Jag ser ju linjer som det blir målat efter. Men om det är så pass illa att green stuff är en oundviklig grej i den här situationen, då kommer jag som göra så. Jag har testat att lägga på den typ i någonting sådant. Och det kommer se att det är en liten plastbit som sitter där i vägen. Så jag kommer försöka skära bort den nu. Sedan kommer jag förmodligen limma på den här handen med superlim. Ut och sedan får vi se om jag kommer green. Nej, jag kommer nog inte greenstuffa den på en gång. Jag tror att jag tar det här som en, som sist jag gör på den här modellen. Och det är också någonting som jag blir lite besviken på, för att jag kom när jag, innan jag skulle börja filma idag. Då kände jag så här, fan, det här har jag gjort förut. Det här kommer att gå skitfort. Det här kommer att gå svinbra. Den videon blir asskön liksom att filma. Gud vad fel jag hade. Menar, ingenting är lätt i livet. Så är det ju bara. Det är ju bara att inse.
Men ja, den biten är borta och det verkar som att det finns en liten utrymme där som man kan limma fast den här på något vänster. Jag vill ju helst undvika greenstuffa den här modellen, men om jag måste så måste jag. Det är inte så mycket att fundera på. Ungefär så kommer jag limma fast handen som det ser ut just nu, så är det eller så där. Jag börjar lägga på lite superlim så får jag se vart jag kommer landa någonstans, om det blir en eller det blir en annan. Det är inte så mycket betydelse för mig i det fallet. Jag vill bara ha det här handen på den här modellen, punkt slut. Övriga små detaljer, det kommer jag att lösa sedan. Så jag ligger väl på den så till att börja med. Hoppas den fäster. Hoppas att den gör det snart. Som att den inte riktigt tar sig. Kom igen, snabb superlim, snabb lim. Vad är det heter nu? Tiden. Ja, en liten besvikelse där som jag säger, att jag menar, jag vill ju ha en grej, nu får inte göra den grejen, jag får göra lite annorlunda. Så tråkigt nog, men det är väl det man får göra i hobbyn ibland. Man får ta det man får, men jag vill inte ta det som man får i det här läget, för att jag, som jag sa tidigare, tycker inte om de händerna som egentligen ska sitta på den här modellen. Och jag menar, jag har ju, får se nu, där är min femte låda. Jag har tre modeller som springer runt med den förbaskade gravstenen, och det tycker jag lite så här enough. Okej, nu räcker det. Nu har jag lite grabbar som springer med gravstenar, det räcker. Alla horrors kan inte springa upp med gravstenar, det ser lite skumt ut. Men nu har den limmat fast sig, den ser någorlunda så där ut. Helt okej kan jag tycka. Ja, egentligen. Hoppas bara att benen inte kommer ta i den här, för att annars blir jag besviken. Så att nästa steg som jag tänkte så här. Nu kommer jag liksom bara, jag kommer lägga på green stuff efteråt. Jag kommer bara filma klart det här. Sen kommer jag åtgärda alla sådana problem med green stuff efteråt. Det är ju på grund av, jag måste börja verkligen spara på speltid. Annars kommer jag, ska jag spela in allting, då kommer jag sitta här i flera timmar och hålla på och green stuffa och laga. Så det är någonting jag får göra på utanför kameratiden, hur man säger, inspelningstiden. Men huvudet ska på, den ska sitta där. Och sen ska vi egentligen göra så att jag väljer en högerarm till honom, och jag väljer, eller väljer, jag har inte så mycket att välja på ben länge, men vi kommer köra lite ben på det. Så jag börjar att plocka ut lite armar och så klipper ut bena, och så ses vi snart. Sådär, jag har gjort någorlunda i ordning den här armen. Jag kommer inte nog lägga ner lite mer kärlek på den så förrän jag har kollat hur den ska sitta ihop. Och för jävligt nog, men den passar inte heller. Men den armen vill jag också ha hit. Så det vi kommer att göra nu, det är att jag kommer att se varför den handen passar, eller armen passar inte dit. Och det är egentligen så pass att någonting är bara i vägen. Kan vi göra så kanske. Kom tillbaks. Ja. Får se, första alternativet var ju mycket bättre. Så får se hur satt den. Den satt jag upp
Ja, men varför inte? Och samma sak där, jag kommer få nog och trots min vilja så kommer jag få nog kleka med green stuff. Tyvärr, ja. Oavsett hur mycket jag försöker undvika green stuff, den förföljer mig. Men det är också någonting som jag känner att jag orkar göra och jag tycker att det är lite kul. Men just för på grund av jag ville, som jag säger, att jag ville göra en video så snabbt som möjligt. Jag tänkte bara, shit, det här kommer att gå skitfort. Det här är ju asbra, det här är gjort förut. Nej. Ibland så har man väl lite fel och det får man nog leva med. Lägga in lite green stuff där och jämna ut handen. Jag tar det som en utmaning. I det här fallet, för att som säger att jag vill inte ha modeller som ser likadana ut. Jag har redan byggt 3 stycken som ser likadana ut. Jag är inte riktigt, tycker liksom det är lite fel. Jag menar, man kan ju faktiskt variera lite grann, och kan man inte variera, då får det nog vara. Men sen är det också så här, det här är ju ingenting som jag kan rekommendera för någon som är nybörjare som har köpt sin första Age of Sigmar-låda, och det är någonting som jag håller på med eftersom jag har gjort det här, byggt en hel del modeller som jag säger. Jag har ju möjlighet att spåra ur lite grann och göra lite udda saker, men som sagt, jag ville ju gå in på målningen också, på målningsdelen ganska hårt sedan efteråt, och se till att modellerna inte bara byggs lite hur som helst, men även att de målas schysst och ser verkligen fint på spelplanen. Yes, den limmar fast. Så än så länge, våran Crypt Horror ser ut så där. Ser som en väldigt aggressiv, bestämd, jag vet inte fan vad det är ens, människa, ja egentligen, men jag låter den ligga och torka fast så här än så länge. Ska vi kolla på benen? De här benen var ju den enda alternativet som var kvar. Så att jag har inte så mycket att göra än att bara slipa i ordning dem och limma på. För att som jag säger, jag kommer först och främst bygga ihop han som den är. Jag kommer låta han torka. Jag kommer låta han stelna liksom där i sin värld. Och när han är klar med alla bitar, då kommer jag gå in med green stuff och börja leka runt med lite taggar och limma dit massa nödig kraft som egentligen inte hör till modellen, men jag vill att han ser ändå schysst ut och han har lite variationer, och så kan jag liksom, så att han ska liksom smälta in i den här blåvita gruppen som jag håller på att bygga nu. Och nu kommer jag inte ihåg om jag sa tidigare, men min armé består av 2 typer av Flesh Eater Courts. Ena typen är vanliga Flesh Eater Courts armé. Det är inget speciellt mer om. De är som de är, målade just typ i sina färger i stort sett. Och de andra som är lite blåaktiga, det är ju en extra armé som hänger på min ordinarie. Och skillnad är ju från dem att de som är lite blåaktiga, ser lite mörkare färger, det är ju såna där ghouls som jagar mest på nätterna. Så på dagarna håller de sig gömda i någon grotta och lever bland flödemössen och annat tjofräs som lever där. Men på dagarna, som jag säger, så de gömmer sig, och på nätterna så går de ut och jagar sina offer. Och på grund av det så vart de ju mörkare. Jag menar, de får ingen solljus eller någonting. De är bara liksom, de får annan typ av ögon också. De har bättre
syn i mörkret. Och anledningen varför jag valde att göra det är, som jag säger, att jag gillar lite variationer. Så jag blandade ut min armé, kommer på någon skön background på det. Och så bara lekte jag lös med färgerna för att se vilken typ av färg passar bättre för min färgskala. De ser lite isiga ut, så det slog mig också nu kanske att jag ska lägga på lite is eller någonting sånt på basen. Eftersom de är lite mer kalla tonen, nyanserna. Men sen kände jag liksom bara, nej, orkar inte. Jag ska inte dränka allt i min blodfärg och kommer nog att ta bort alla detaljer hur som helst så här. Som typ snö och shit. Ja, men jag fortsätter att leka på med de här bitsarna och gör i ordning bena, medan den här torka, och så är jag tillbaks när jag är färdig. Så då ska jag fortsätta att bygga klart den. Så där, jag har gjort i ordning den ena benet, jag limmar på den på en gång. Så nu är jag klar med den andra benet och nu hoppas jag att ingenting jävlas, för att nu kommer jag på en sak. Den här schyssta utrustningen kan vara fett i vägen för det här benet. Men förhoppningsvis så är den inte. För att annars blir jag riktigt besviken. Och det är den inte. Yes! Jag får ihop den här så sjukt fint som det bara går. Så att dra på lite mera lim där då, och så limma den här foten, benet eller vad man kallar det för. Sak samma. Tänkte inte vara så här anatomiskt korrekt, men vi ska se så där eller någonting sånt. Sen kommer jag dra på. Nej, kommer inte alls göra. Såg nyss när jag håller på att montera att här fingret i vägen. Herregud, vad är det för någonting? Här emellan. Jag vet inte om det syns, men det är som ett liten springa däremellan. Det är ingenting att göra åt. Alla som jag hade byggt hade exakt samma springa, och det är ju bara lite som jag sa när jag byggde en annan modell, att jag tycker att Games Workshop borde lägga ner lite mera kärlek på när de skulpterar ut med detaljerna och sätter dem på bits. För att det är ju schysst när det går ihop som det ska gå ihop. Och att, jag menar, nu kan jag fixa det. Men hade det varit så pass att jag varit nybörjare eller något liknande, då hade bokstavligen bara liksom skit i det. Jag menar, jag hade inte orkat bry mig. Och jag menar, alla har ju rätt att få schyssta modeller. Men på tal om ingenting, nu såg jag en besvärlig liten grej. Det är ju att den här klubban tog i ganska hårt, så att han kommer inte ställa sig på backen som jag hade tänkt mig. Eller gör han det? Det ser ganska coolt ut också, att det ser ut som att han typ släpar på klubban också efter sig. Awesome. För min del så är det inte så stora problem, för att jag kommer att lägga in någonting under, eller som jag säger, att jag är en dålig basbyggare, så att jag har ingen fantasi, jag kör bara Astro Granit på allt. Men vi måste ju på något vänster limma fast han. Och som det ser ut nu, jag kan inte limma fast han bara i klubban eller i klorna. Jag kommer måste behöva lägga in någonting under fötterna på han. För att först limma någonting på fötterna och sen klicka dit lim.
För annars kommer man se om han svävar ut typ, på Marsen. Men varför skulle det vara så sjukt komplicerat? Det var ett enkelt bygge, men det spårar ur. Jag gör så, jag låter den ligga, jag låter den torka klart så att vi kan ju gå till nästa fas där vi kommer och göra någonting åt det med fötterna. Vi kommer göra leka med green stuff och fortsätta oss. Jag kommer fortsätta att slipa på dem för att jag såg att det var många mod lines som satt kvar. Så att egentligen jag vill ha dem på basen idag. Och jag vill jättegärna ha det på video. Jag vill inte göra som med det här förra video som la ut med Huntern som var ju typ nästan en timme lång. Men har fått orka än så länge, så syns vi snart. Sådär. Jag ville inte säga det, men nu är det dags för green stuff. Och egentligen, jag är inte så sugen på att sitta och leka med green stuff nu. Det är just för att jag har hållit på och lekt med den så pass mycket de senaste dagarna med min Hunter Courtier, så jag känner mig någorlunda less på det här sverige. Men i det här fallet nu, den här gången, då har jag inte så mycket val. Då måste ta och göra klart den. Så jag bara gillar läget och försöka göra någonting bästa utav det man får. Som jag kommer på nu, som jag visade med basen till den här kära herre, så var ju liksom mellanrum mellan benen och basen, så att han liksom stod på klorna. Så förmodligen kommer jag att göra så att jag kommer lägga in green stuff under hans fötter och så får ju så kvar där. Och när jag kommer måla klart han, så kommer jag ta Astro Granite och bara peta in under fötterna på han, så det ser ut som att han är liksom bara trampar och sjunker lite grann i marken. Typ. Eller något annat effekt. Får se hur det kommer gå framöver egentligen. Det jag kommer börja göra nu, det är att jag kommer först och främst fixa armarna, och sedan kommer jag att försöka fixa allt som alla springor eller lite sprickor som är kvar, och jag vet inte mer vad jag vill fixa. Jag vill inte fixa någonting, jag vill bara limma klart något på basen och gå och dricka kaffe eller någonting. Tyvärr så får jag inte göra det förrän jag är klar. Så lite försiktigt beta in där under armen, längst hela armen så, och så tar jag en kniv om ni undrar hur man gör. Och så bara liksom försöker bara trycka in dit den här och trycka hålet mellan armen och kroppen. Jag är ingen expert på green stuff eller skulpturering, så det kan ju se hur som helst ut. Det kan till och med se för jävligt ut. Det finns en risk för det. Men jag är inte riktigt den person som ger upp ganska lätt. Så även om det ser för jävligt ut, då hittar jag på någonting som kan ändra på det lite grann, helt enkelt. Nu ska vi se. Det här är lite för mycket green stuff, så det försöker jag smeta ut. Så plockar bort det och så blöter jag lite på kniven. Varför jag blöter på kniven, det är för att green stuff fastnar inte
lika lätt på bladet. Då kan man ju liksom bara locka bort och smeta ut och gör det lite mer som en, gör det lite mer som halvflexibel massa helt enkelt. Så det är bara att fastna här. Den lilla räv. Varför ska det vara så speciell? Jag trodde egentligen att det skulle ta typ bokstavligen en halvtimme att göra det här videon. Jag tänkte bara yes! Äntligen! Någonting som kommer gå jättefort att göra och jättefort att filma. Men från andra sidan känns ju också så här att man kan filma det man kan göra ifall det är någonting som inte passar. Så är det någon som är kanske lite nyfiken och kommer googla eller jag menar YouTube och hitta på min kanal och säga att egentligen det går att rädda vad som helst. Nu är det så konstigt igen. Men ja. Jag fortsätter. Jag sparar lite filmingstid. Det är ju på grund av. Kommer jag inte att spara den här filmingstiden nu. Så måste jag liksom avvakta med nästa modellbygge. För att jag måste filma, jag måste retuschera, jag måste spara retuscherade klipp. Och den här surfplattan har tyvärr inte så mycket minne. Så jag fortsätter att leka med green stuff. Ni har ändå sett hur jag brukar göra. Så jag green stuffar klart den här snubben och så återkommer jag när jag är klar. Så där då. Då har jag lekt på ganska rejält med green stuff på den här modellen och då täckte jag springan där, så jag drog runt hela armen, även på baksidan, för att bara lägga in hålet. Samma sak där, fick jag bygga någon slags, jag vet inte, det är inte ens muskler, jag vet inte, jag fick ju bara lägga in för att samma sak där, döljer springan. Fixade en skavank där som har varit, samma sak på andra sidan. Där fixade en skavank och så la jag bara lite green stuff här med benet. Och det är egentligen vad jag gjorde senaste timmen. Så att jag har hållit på och försökt få den se någorlunda bättre ut. Och att han sitter ihop helhetlig. Men jag lägger det här åt sidan för att jag måste vänta tills green stuffen har torkats. Så förmodligen så kommer jag fortsätta lite senare. Hinner jag idag så kommer jag kanske kan filma klart det här idag. Men hinner jag tyvärr inte idag, då får jag ta en annan dag. Och då är det, kan det ta lite tid tills när videon kommer ut. Men ja som jag säger, jag var lite besviken för att jag ville ju verkligen göra klart den här modellen på typ en halvtimme, 40 minuter. Det är högst. Men nu visar det sig att jag kommer få kämpa lite grann. Ingenting som jag helst velat göra. Men jag låter det här torka. Jag kommer att slipa lite grann. Och så återkommer jag när jag fortsätter med den modellen. Så. Vad håller jag på att säga? Tillbaks till det vi nästan avslutade fast några dagar innan. Sist så gjorde jag, så la jag i ordning lite green stuff på olika springor här säger man, här har jag gjort i ordning så att den ser lite helhetlig ut. Men sedan såg jag också en annan grej. Det är ju att jag missade att göra här på nacken. Det går lite som en skarv där som syns väldigt tydligt. Och samma sak på andra sidan där. Även att lite grann här på bröstkorgen så är det ett litet hål som syns igenom. Men i övrigt så vill jag bara passa på att säga att green stuff har tagit sig riktigt bra. Den är ju som en riktig plast nu.
Ja, men som sagt, jag kunde inte filma, jag kunde inte göra någonting i ordning. Det har varit nyår, det har varit helger, jag har jobbat, jag har inte haft tid. Så han bara lägga hemma och torka. Det vi kommer att göra, det jag tänkte göra idag, jag tänkte officiellt göra klart då. Så att jag kommer bara lägga in lite green stuff där på sidorna, lite grann i bröstkorgen. Och så kommer jag även lägga lite green stuff här och här för att få någon slags upphöjning på honom på basen. Och det är ju för att, som jag sa, den där konstiga trä- eller benklubban är lite tog i, så att jag kan inte riktigt ordentligt sätta upp honom på basen. Övrigt, jag vet inte, jag har slipat honom lite grann nu innan jag började filma. Det är ju bara för att jag ska inte uppehålla er alldeles för länge med mina konstiga misstag som jag gjort. Även tänkte jag också bara säga att hade jag valt den, att alla tre de där horrors, hunters, courtier aktiga grejer, hade jag valt att bygga dem från liksom som det var på beskrivningen, då hade jag förmodligen blivit klar för länge sedan och de hade redan stått primade och väntade bara på sin tur att bli målade. Men jag har, som sagt, jag har tagit ett steg framåt och valt att jag vill utveckla på mina miniatyrer som jag har. Jag är läst på att de ser ut likadana allihopa. Jag vill ha karaktärer, jag vill ha några häftiga projekt. Och det är därför det vart som det vart. För det vart ju som till exempel som samma sak med den här miniatyren. Det är ju att den egentligen vart byggd av det som blev kvar. Det som inte blivit efterfrågat av de delarna. Jag, självklart, jag kunde eventuellt sätta den andra handen där. Jag kunde sätta andra handen där. Men jag vill inte. Jag vill ha udda modeller. Jag vill ha udda miniatyrer. Jag vill inte alla ska se ut likadana. Så vill man väljer man att göra det, då kommer man bli utsatt för någon slags tokigheter som man måste komma och sitta och åtgärda sen. Men jag säger tack att jag har köpt green stuff, att jag har kvar en hel del av den som jag kan bara sitta och leka och försöka fixa ordning det som inte blivit gjort. Och det är lite också tråkigt just kring med att jag inte hann filma det här, för att jag menar, nu har jag haft, jag tror jag har 3 videoklipp totalt som ska göras i ordning, som ska göras klara. Så jag vet inte när jag ska komma hinna allt, så att jag tänkte att jag börjar en sak i taget och får se vart jag kommer. Jag vill ju egentligen börja, innerst inne vill jag bygga klart allt och jag vill redan börja filma själva liksom målningsprocessen. Den är ju väldigt, väldigt, väldigt rolig grej. Speciellt när man har så här karaktärer som man har byggt till sig själv efter vad man har valt, efter vad man har planerat. Och har goda förväntningar på. Så det är dit vill jag komma. Jag tycker att nu gör jag bara något jobb som är ju egentligen inte ska alls behöva göras. Det är någonting som jag har, någon slags kaos som jag har skapat själv på någon massa extra jobb. Så förmodligen så kommer jag göra så att jag gör i ordning den här grabben och så visar jag när jag är klar. Sådär. Börjar komma sig någonstans till någon vändpunkt, då är det dags att börja sätta upp den på basen. Jag har fixat nacken där. Jag har fixat nacken där.
Jag fixar magen. Nu ser jag att den här nacken vart på något konstigt sätt väldigt, väldigt konstig. Sätta bort lite överliven green stuff. Såg inte så när jag gjorde klart den. Vad hände där? Spännande. Men någonting sådant. Så jag gör så här. Jag känner att jag orkar inte liksom bara hålla på och tjafsa med den modellen mer. Jag limmar på honom på basen. Eller jag använder lite sån här green stuff för att sätta upp honom på basen för att han ska få någon slags upphöjning. Och sedan får han väl stå på basen. Jag kommer gå in sedan när green stuff har torkat klart. Då kommer jag gå in och slipa upp den lite grann så att jag tar bort alla skarvar som han fick under det här bygget. Och så, ja men kolla! Helt perfekt då. Ska bara ta bort det där onödiga. Exakt så, och då landar han ju precis. Då står ju klubban på backen som han släpar efter sig. Benen står ju med lite upphöjning. Men övrigt ser han ju. Ser jag ju som han ska se ut. Jag ska bara titta ner lite sånt här. Så de här delarna kommer inte synas. Jag kommer lägga in, det jag kommer göra sedan är att jag kommer lägga in lite Astro Granite här på sidorna. Och då kommer det synas att det är något green stuff där överhuvudtaget. Och egentligen borde limma lite längre framåt här. Så det ser ut som att han släpar klubban efter sig. Men kommer bli skitjobbigt att pajla in med honom i sådana fall. Och det vill jag inte. Han ska ändå kunna stå på basen och kunna utföra sin funktion som en miniatyr på en bas. Just det här också har jag gjort. Jag har byggt på här lite grann. Här på axeln har jag byggt på någon muskel som jag kommer också sedan slipa upp. Så att han ser lite bättre ut. Men övrigt så skulle jag säga att den tredje amigo till mina till mina håriga grottenheter är avklarat. Det är inte så mycket att göra på mer förutom att vänta tills all green stuff torkar. Det tar några dagar. Men så fort han har torkat, då ska jag börja slipa lite på han och skicka in på priming. Och då är han officiellt klar, kan man säga. En häftig horror som kommer joina min Flash City Quarter med. Och hoppas han kommer att leverera i den med sin charm. Han ser faktiskt lite charm ut. Springer runt och släpper klubban bakom sig. Awesome. Men den är klar. Nästa avsnitt som förmodligen kommer att filma Ghouls. Vi är ju på väg att bli färdiga med Start Collecting-lådan. Det är bara Ghoulsen som är kvar och draken. Så ses i nästa avsnitt där vi ska bygga ihop lite Ghouls och se hur långt vi kommer med dem. Men än så länge, ta hand om era miniatyr, om er och era miniatyrer, får säga. Men och så ses vi snart.